Jag fick under utbildningen en bild av hur en pastor eller en predikant på församlingsuppdrag ger sig iväg på en resa in i skriften och på ett sätt återvänder med sin rapport eller reseskildring. Nu har jag inget sånt jobb ännu, men jag har ändå varit på en resa in i Romarbrevets kapitel 5, 6, 7, 8 i sommar. Och vi kanske är intresserade av min reseskildring därifrån. Synd leder till död. Och det har alltid varit motståndare nummer ett, synden, till ett fullgott liv i kristen tro. Stycket jag läst är en av Bibelns mest utläggande texter om synd. Men istället för att predika om behovet av kraft i kampen mot synden, så är kärnan i Paulus budskap att vi är döda från synd. Och det liknar ju egentligen ingen av de kamper som vi hör om i nyheter, i historien eller kulturen. Det spelar liksom ingen roll hur vi försöker spinna det här narrativet kring våldsoffer och krigsoffer. Hur de har dött. Skulle ha dött en meningsfull död för att vår fred och frihet skulle. Att vissa människor är hjältar med mera. Död är ju förlust och orättvist. Synd är vad det är. Och ordet martyr används ju ofta på ett väldigt vanvärdigt sätt idag. Men det är en spaning för en annan dag. Men enligt Paulus innebär död en seger. Även i livet vi lever just nu. Hur kan död ge nytt liv i detta livet? Det är min inledande fråga. Paulus bygger liksom upp och utgår från att vi förstår hur vi förklarats rättfärdiga av tro i kapitel 5, vers 1. Och har jag förstått det? Fråga sig. För att bli personlig så har jag haft beteende i mitt liv som jag inte såg hur skadliga och onödiga de var förrän Gud gjorde ett under i mitt liv. Det hjälpte inte att se att jag var fast i beteendet. Jag förstod mycket väl att jag var slav under ett tvång. Och det hjälpte inte att se att det var skadligt för mig. Av någon anledning trodde jag inte att jag var värd att må helt bra. Men så genom ett under så öppnade Gud mina ögon. Så jag såg hans kärlek för mig. Hur stark den var och vad ordet ovillkorlig betyder. Jämfört med Jesus rättfärdighet såg jag att min egen rättfärdighet bara var ömkliga försök att försvara mitt beteende och skylla ifrån mig. I hans blick var jag så värdefull att jag faktiskt vågade dö från mig själv och ta emot hans liv. Jag vill inte släppa hans rättfärdighet nu när jag fått den. Så därför erkände jag både beteende och mina försök att dölja det. Och blev förlåten. Beteendena kan fortfarande kännas tvingande. Konstigt nog. Men de är inte längre förlamande. Jag har insett en skillnad. Min självömkan är inte lika attraktiv som Jesu rättfärdighet, vilket liksom har brutit beteendets makt. Jag återkommer till detta lite grann. Men det finns ett stycke i Jesaja 64:6 där det står så här. Det beskriver exakt det här, min kamp med min egen rättfärdighet. Vi är alla orena. Alla våra rättfärdiga gärningar är som en fläckad dräkt. Vi vissnar alla som löv och som en vind sveper våra missgärningar bort oss. Det där kan ju låta väldigt negativt, men så positivt för mig. Den där fläckade dräkten som Jesaja pratade om, den behöver jag inte längre ta på mig, utan jag klär mig i Jesu rättfärdighet. Paulus vill fortsätta och se i vers 8 till exempel. Att vi verkligen har med oss den här erfarenheten att Jesus offer skedde. Inte för goda eller ens hyfsade människor. Utan det han gjorde han för oss medan vi ännu var syndare. Kapitel 5 och 8 pratar om att han dog i det ogudaktiga stället. Synd kom in i världen genom den första människan. Så vi kan ju heller inte frigöra oss själva. Och genom synden kom döden som nådde alla människor. Detta är en andlig sanning. Men den får ju som alltid en fysisk konsekvens också. En forskare i neurobiologi skrev en artikel 2001 som säger att det vi ser påverkar våra spegelneuroner.
tankar kommer in i sinnet och bildar nya nervbanor i hjärnan. Det skapar i sin tur DNA-protein i vårt nervsystem som sen dissemineras ut i våra kroppar och blir en del av oss. Och menar somliga att sedan förs de vidare till våra barn i deras genetiska kod. En vetenskaplig upptäckt som stämmer överens med arvsynt på något vis. Och den driftige blir säkert sugen på att finna ett hormon som häver att det där arvet förs vidare. Men tyvärr kvarstår ju den andliga sanningen. Synden har en hållhake på människosläktet. Paulus, som är en fena på Mose lag, han vet om att genom lagen blev synden påtaglig och fallets storlek började bli uppenbart synligt. Och medan jag var mitt i denna djupdykning i Romarbrevet så hade jag liksom fastnat på kapitel 7, vers 9. En gång levde jag utan lag, men när budordet kom fick synden liv. Så en förmiddag så tog jag vår lilla båt hem från beteskeppet där jag faktiskt jobbar nu. Jag var här ibland. Och det är ett härbärge här långt in i Göteborgs hamn. När jag kör hem genom hamnen så plötsligt så hör jag sirener och ser att sjöpolisen ber mig köra upp längs sidan. Jag kommer långs sidan då. Jag hade kört 20 knop. Där fartbegränsningen var 8, så de var tvungen att bötfälla mig. Jag tänkte senare på kvällen att jag faktiskt kunde se att synden fick liv i mitt liv efter att polisen hade stoppat mig i lagens namn, så att säga. Men kanske inte på det sätt som jag tidigare tänkt och förstått. För det var ju inte 1000-lappen i bot som var en synd, det var ju bara en konsekvens och en upprättande av lagen. Och det vaknade heller inte någon direkt längtan i mig att bryta den här fartbegränsningen i hamnen ytterligare efter det där. Nej, synden som jag fick syn på nu insåg jag var den kraft och den tid och nästan artificiella känslosvall som jag lät ta plats i mig. Självrättfärdigande, ältande. Alltså tankar som, skulle jag som erfaren båtförare inte kunna avgöra vilken fart som är säker i en sån här stor bred hamn? Jag ältade nedvärderade tankar om hur polisen borde lägga sina resurser på viktigare brott. Har ni hört den förut? Och var han inte lite dryg den här ena av dem? Eller värst av allt, alltså tankar som att jobbet här på härberget borde innebära vissa förmildrande omständigheter. Det är jobbigt att få syn på sån självömkan hos sig själv. Men nu har jag sagt det, så nu vet vi. Nu är det ute där. Sen, men vad menar Paulus när han i fortsättningen beskriver att döda inte kan vara slavar? Många uttrycker ju sig som att döden i sig skulle komma som en befriare. Det säljs ju som poesi. Men inte ger det liv, tycker jag, inte heller hopp. Men jag förstår på fortsättningen att han menar en annan död. Döden har ingen makt över Jesus längre. I kapitel 6, vers 9 står det: hans död var en död från synden en gång för alla. Men hans liv är ett liv för Gud. Så ska också ni se på er själva. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Guds frihet är inte en isolation eller totalt oberoende från allt och alla. John Mark Comer kallar det för frihetens slaveri. Vi tänker på befrielsen från slaveriet i Egypten, så kan man tänka sig att de reagerar efter att Gud har tagit dem genom Röda havet, så skulle de liksom säga: okej, nu är vi fria från slaveriet, tack så mycket Jahve, men vart ligger det här förlovade landet nu då? Gud får svara dem:
Nu är det så att Kanans land ligger också i den här världen, samma som Egypten, så att eftersom ni fortfarande identifierar er som slavar. Det gör vi inte alls, säger de. Vi är stolta israeliter. Jo, det gör ni tyvärr. Jag utforskar ju även hjärtat, vet du, säger Gud. Landet ni skulle få, eller som ni ska få, skulle döda er på fläcken om vi gick dit direkt. Så istället så blev det omsorg genom liksom omskolning i vildmarken för Israels folk. På samma sätt så måste sanningen om Jesus seger över döden typ sätta sig i oss och i vårt DNA till och med. Men i vår ande är det sant omedelbart från den dagen vi tar emot det. Så förstår ni skillnaden? Paulus gör en metafor kring två äktenskap. En med synd och en med rättfärdighet som make. De kan inte pågå samtidigt. Medan någon är gift med synden så kanske den ändå vill göra gott för dem de älskar, eller strida för goda värden eller så. Men märker att det goda bär inte frukt. Allt de gör ifrågasätts eftersom äktenskapet de är i hela tiden avslöjar orena motiv. Alla försök till kontroll slutar i konfrontationer och beteende som de skäms för. Övertäckandet leder till svek och igen död. Kapitel 6, vers 1. Men äktenskapsmetaforen fortsätter sen i kapitel 7, vers 1, med hur en kvinna är bunden till en man bara så länge mannen lever. Och tvärtom förstås. Så den här kvinnan begår en otrogen handling medan hon är i äktenskapet. Om hon gör det så begår hon otukt, men förbundet bryts inte av den här handlingen. Så den här goda handlingen gör inte makan god, utan hon har bara liksom vänsterprasslat med godhet, kanske man kan säga, om man använder ett sånt språk. Människan bryter inte sitt avtal med synden när han eller hon försöker vara rättfärdig, och blir heller inte orättfärdig för att hon faller när hon redan gett sitt liv till Jesus. Även om anklagelserna om hyckleri skulle vara sanna då. Men det här uttrycket vid vigseln, tills döden skiljer er åt, får en ännu djupare betydelse, tycker jag. Sen står det i kapitel 8, vers 6-8 ungefär. Det står, de som lever i köttet kan inte behaga Gud. Och här kommer vi in i ett område där jag känner att en av mina svåraste lärdomar att ta till mig från evangeliet i mitt liv, och troligen många andra från min generation, är just hur två människor kan ha olika hopp om liv efter döden. En kan ha ett hopp och glädjas åt ett evigt liv, medan någon annan tvivlar på att det skulle bli så för henne eller honom. De gör samma goda saker, de faller för samma böjelser. Det framställs som att det är Gud som skulle vara orättvis. Men jag tror att det är just kunskapen om synd som kan ha varit bristfällig. För det pratas om det på ett sånt sätt att det skulle vara synden som skiljer oss åt. Men synd kan inte hålla oss borta från Guds rike, även om den verkligen försöker. För det är tro på Jesus som är enda skillnaden. Och då vet jag att det är Jesus som är skillnaden, för det är inte jag. Och jag har tyvärr sett att även nästa generation ärver samma missförstånd. För en sen vinterfredagskväll så stod jag med vänner från kyrkan och delade ut kaffe på Järntorget här borta. En festande 20-åring som lämnade sina kompisar och ville prata lite om livet efter döden med mig. Han säger, jag tycker det är svårt att tro på Jesus, men tror du verkligen inte att man kan komma till himlen ändå? Jag sa typ, tack Gud att det inte är jag som ska bedöma det. Hans kompisar kallade på honom, skynda dig nu, vi ska vidare med vagnen. Han sa, medan han började liksom dra sig bortåt, att ja, jag tror i alla fall att om man bara gör så rätt man kan och lever ett någorlunda gott liv, att man liksom får fortsätta leva.
olikt mig så kände jag en helt plötslig och väldigt iver att få säga något innan han drog, att nej, frälsningen handlar inte om vad du har gjort utan vad Gud har gjort för dig. Han var redan på väg bort, så han bara tittade på mig medan han sprang till spårvagnen. Jag minns att han sa att han hade svårt att tro, men han hoppades ju ändå. Jag har funderat en del på det. Är det skillnad på att tro och hoppas på Jesus? Kanske inte. Men jag vet ju däremot att det är skillnad att hoppas på Jesus eller att hoppas på att ens beteende ska räcka. En gång levde jag utan lag, men när budordet kom fick synden liv och jag dog. Det visade sig att budordet som skulle föra till liv ledde till död. Synden grep tillfället och bedrog mig genom budordet och dödade mig genom det. Så det verkar alltså som att den här laglydiga gärningen sviker den som lever utan Gud och drar den djupare ner i död. I alla fall säger Paulus det. Och jag tycker mig se det. Vad är synd? Kanske sitter och funderar. Alltså, man kan till och med vara i förbund med den. Vad är det för någonting då? Och det är en bra fråga. Vi har ju märkt att det blir fel och snett när man försöker sammanställa en lista på saker som man inte får göra och kallar dem där för synd. För då smiter ju djävulen ut på baksidan och synden fortsätter verka utanför våran uppmärksamhet. Men också det sneda i att vi kan låta synden liksom översköljas oss i våra liv, medan vi slarvigt citerar: pröva allt och behåll det goda, som det står i Thessalonikerbrevet. Eller: jag lever i världen men inte av världen, som Johannes 17 pratar om. Som om du själv skulle kunna urskilja det på egen hand. En hebreisk betydelse av ordet hata är att missa målet, kanske du har hört förut. Det låter som ett verb, men det verkar också vara ett slags verklighet som vi lever i, varit slavar under, varit indränkta i. Liksom. Att missa målet, det avslöjar ju att vi bör titta på mer på målet än vår böjelse att mala på om att missa det, som vi ofta gör. Målet med skapelsen, när vi i bibelläsning och bön får reda på Guds mål med saker och ting, får vi hjälp att inte längre begära de här tingen. Alltså på ett syndigt sätt att vi vill sluka dem eller på egoistiskt besitta dem. Alltså tingens mål, som är Kristus, får oss istället att inse att vi har begär efter Gud. Vi har begär efter Jesus. Insikt om att människor är Guds avbild hjälper oss att inte misshandla, se ner på dem eller utnyttja andra människor. Josef i Gamla testamentet säger till Potifars fru, när hon vill att han ska ligga med henne, han säger: hur skulle jag kunna göra något så ont och synda mot Gud? Första Mosebok 39:9. Så han menar att han syndar inte bara mot Potifar eller mot henne, utan han skulle synda mot Gud. I filmer och böcker och konst så gestaltas ju synden ofta för tydlighetens skull som en drake, ett monster eller en massmördare. Eller kanske ett syndens näste där ett visst mörker vilar. Och visst måste vi prata om synden, för den är verklig och påverkar allas våra liv. Men när vi försöker studera den rinner den liksom ut mellan fingrarna. Det är ju för att den har ju lugn som sin centrala del. Orätt, ondska, frånvaro av Guds närvaro. Och när vi sitter där framför bioduken eller dataspelet och blir genom handlingen som utspelar sig ställda inför ett av syndens dilemma, övervåld, otrohet eller kanske havbegär, eller vad det nu kan handla om, vi skruvar oss i stolen och säger: wasn't me. Även denna reaktion, att skylla ifrån sig, gestaltas ju om och om igen i filmer och serier, som om den är den mest mänskliga. Men vad menas med mänskligt? Är det mänskligt att fela, att synda? Ja, vi säger ju det. Men är det verkligen mänskligt att älta den där förolämpningen som jag upplever på grund av en bot från sjöpolisen? Jag tror att i Kristi kropp så kan vi reflektera och reagera lite annorlunda.
Vi vet att det är svårt men möjligt, faktiskt mänskligt, att välja bort synden. Som Paulus säger att vi faktiskt är döda för synden. Synden hoppas inte ens på att ta ditt Jesus liv. Alltså den matchen är över. Men den vill verkligen förhindra att ditt liv bär frukt. I Guds ögon är människan en rättfärdig varelse. Alltså, älskar ju oss. Och genom hans son så är vi, han ser på oss som rättfärdiga. På samma sätt som han älskar sin son. Så det mänskliga i skaparens perspektiv är att inte synda. Om det hjälper dig. Vad är din huvudsakliga bild av synd? Är det hur synd besudlar relationer? Eller är det mer ett regelbrott? Eller något annat? Flera svar är rätta och kan hittas i Bibeln. Men det kan vara bra att veta vilken förklaringsmodell som passar bäst för dig just nu. Vilket du tenderar att tänka på. Även om vi inte behöver vara okunniga, kanske vi inte heller behöver vara experter. För Jesus har ju lovat att den helige ande ska hjälpa oss med detta. Och när han, står det, hjälparen kommer, så ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Om synd, de tror inte på mig. Om rättfärdighet, jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Dom, denna världens första är dömd. Det är Johannes 16. Tack för det, Jesus. Det betyder att syndens kärna är att vi inte tror på Jesus. Vi tror inte på Guds son, Guds ord. Vi tror inte på Gud när han säger att det är dåligt för oss att äta av ett visst fruktträd. Jag har sparat den galnaste bilden till sist. Nu kommer den. Min son skruvades lite i cringe, som det kallades, när jag förklarade min idé kring synd och rättfärdighet i ett dataspel. Det där funkar nog inte, sa han. Jag spelar nästan aldrig, men fascineras av spelens möjligheter att gestalta en berättelse. Jag tänker också på begränsningarna i spelen. Det påminner mig om det tvång och begränsade val som synden innebär i våra liv. Om vi skulle göra ett spel baserat på Guds och hans skapelses kamp mot synden, så skulle det krävas en hel del pedagogik och fantasi förstås, för att göra det förståeligt eller ens spelbart. Visst skulle det kunna innehålla krigsskildringar eller kamper mot monster eller mördare. Men ondska bekämpas ju inte genom att ta fienders liv riktigt. Ondskan och synden verkar ju dessutom genom desinformation och skrämsel med mera. Guds lag som den gavs genom Mose kan man ju faktiskt programmera in. Och på så sätt så skulle ju rollinnehavarnas syndiga beteende bli liksom mätbart. Och spelet skulle till och med kunna ge poäng för mest rättfärdiga spelare. MRP kanske. Sen har vi andra bibliska begrepp som barmhärtighet och förlåtelse. De kanske kan spela en roll, men det börjar komplicera spelets gång. För i längden kommer ju motståndaren kräva att Guds lag ska följas till punkt och pricka. Och då är ju kampen över även för hjältarna i spelet, eftersom alla har syndat och saknar härligheten från Gud, som det står i kapitel 3 och 23. Game over. Men det galna i min idé, det är att språket som spelet är programmerat med saknar kommandon för hur operativsystemet, alltså speldatorn, faktiskt är en person. Det är Gud. Och i det här spelet så tar han plats som spelare 0 och ger sitt liv för spelare 1, 2 och 3. Detta för att de ska kunna följa honom in i den här orättvisa döden som han får uppleva. Inte ens spelmakaren märkte att spelare 0 var syndfri. Och när andra spelare väljer spelare 0s game over med egen vilja, så uppstår de till ett nytt liv där de får fortsätta kampen i samma dator men utanför spelets begränsningar. Så djävulen och synden är fast i spelet,
Men vi är inte fast där. Så för att avsluta så kan vi återgå till det här med att missa målet igen. Som sagt kan talet om målet i sig själv bli en miss, eftersom beskrivningen av målet ofta är fattig och till och med felaktig. Men våra uppgivna samtal kan även fastna runt att vi hela tiden missar och gör både övertramp och övergrepp. Depressioner som följer av det kan bero på att människan själv försöker rentvå sig eller korrigera även de missar som Jesus har tagit med sig i graven. Men som Paulus skriver så bryts inte ett äktenskap genom missar. Eller ens otukt. Du är döpt. Du har dött bort från synden och lever i Jesus uppståndelseliv. Synden kanske fortsätter försöka tvinga dig, men den kan inte förlama dig. Upplevelsen jag beskrev tidigare, att synden får liv i oss av att en gräns sätts upp framför dig, eller en rättfärdig gräns, eller en laglig överträdelse, eller ens förolämpningar och skymfer, det spelar egentligen ingen roll. Det får samma effekt. Men det är inget riktigt liv som blossar upp. Det är dött liv. Synd leder till död, inte liv. Den kraften förlamar oss inte, för vi lever Jesus eviga liv. Ditt liv är ett liv som inte kan förtäras, slängas bort på en soptipp eller förintas genom att uppgå i något slags världsallt. Ditt liv kan inte separeras från sitt ursprung och orsak. Orsaken är Guds eviga kärlek före skapelsen, före tiden. Och heller inte på något sätt skiljas från sitt mål, eftersom du är skapad till Kristus i evigheten. Jesus säger i Johannes 14: låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud och tro på mig. I min fars hus finns många rum. Om det inte vore så, skulle jag då sagt att jag går bort för att bereda en plats för er. Och om jag nu går bort och förbereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för ni ska vara där jag är. Och var jag går, det vet ni. Den vägen känner ni. Så för att slut här bli lite handfast, så skulle jag i min mycket begränsade erfarenhet uppmuntra dig att söka Gud inom två områden. Det ena är att få syn på sin egna strävan efter egen rättfärdighet. Och det andra är om ditt beteende känns tvingande. Nummer ett, att i bön gärna med hjälp be Gud att få syn på din egen ensamma strävan efter rättfärdighet. Be honom att få se den där fläckade dräkten som är självömkan i ditt liv och inte alls rättfärdighet. Och på samtidigt få syn på rättfärdigheten du har i Jesus. Och sen nummer två, var uppmärksam på ditt beteende och reaktioner som känns tvingande och liksom obevekliga. Som om du inte längre kan, om du inte vill att de längre ska stjäla din kraft eller din tid. Om du kan få syn på att de faktiskt inte är förlamande, så kan Jesus liv i dig faktiskt hjälpa dig att välja något du egentligen vill. Och om du gillar den förändringen som du får uppleva med uppmärksamhet, tacka Gud för den förändringen. För tacksamhet är en nyckel. Och fortsätt så. Gud välsigne dig. Tack så mycket för att du lyssnade så länge. Hej då.